Quartus Energy omvandlar avfall till förnybara bränslen. Och Rolf Ljunggren, du är grundare av bolaget. Berätta om er affärsmodell. Ja, vi har ju en ny teknik för att förgasa biomassa som vi har tagit fram under massa år. Vi har jobbat med diverse olika biobränslen. Vi har en testanläggning i Köping som vi har jobbat med många år. Men nu har vi då byggt vår första industriella anläggning i Höganäs nere i Skåne. Mm. Och det är egentligen det som är vårt viktiga steg framåt och mot kommersialisering. Så att det är där vi står idag. Mm. Och där tar ni avfall från den industrin och sen bränslet kommer egentligen från Södra, alltså skogsbolaget Södra, och de förser oss med bränsle av olika typer. Vi har i förkvalificerat egentligen ett antal bränslen från dem, så vi kommer att kunna köra en bra cocktail som är kostnadseffektiv över tid i alla fall. För kostnadseffektivitet är ju viktigt. Hur går det till när man omvandlar avfallet? Ja, men vad som händer är egentligen, vi tar biomassa som sådant eller av restbiomassa, så handlar det egentligen om att trycka ur fukten ur det hela. Mm. Sen så gör vi ett kol av det i en lufttät reaktor, och det kolet förgasar vi sen vid hög temperatur tillsammans med ånga. Och då får vi egentligen vätgas i huvudsak och lite kolmonoxid, metan ur det där. Och då kan vi egentligen på ett sätt där vi får ungefär 80% av energivärdet som finns i det inkommande, kan vi då få ut i den gas vi producerar. Och gasen i sig är, vad ska jag säga, väldigt elementär sammansättning av gaser som går att använda till många olika saker. Mm. Dels bara som energigas, alltså att eldare behövs värme. Men sen kan man också sätta ihop de här molekylerna i molekylverkstaden, höll jag på att säga, till nästan vad som helst. Det är en unik sak som vi kan göra i vår process, och det är så att säga sammansättning på den gasen är väldigt, den är väldigt gynnsam för att kunna göra mer saker av det. Är det det som gör er unika, eller hur ser marknaden ut där ni verkar? Ja, nej, men man kan säga så här att det som alltid har varit den stora utmaningen för att förgasa biomassa, det är egentligen att det bildas tjära när man förgasar biomassa. Och tjära är hemskt besvärligt att ha att göra med. Det är massa olika substanser, och det kan kondensera, kladda på som det heter, från 370 grader ner till 70 grader, och det gör att det är jättesvårt att hantera. Och vad vi gör i vår process, det är egentligen att vi eldar den där tjäran, så att vi det låter giftigt. Ja, alltså det är ju inte, alltså det är inget giftigt i sig, utan det är ett bränsle och det går ju att använda. Jag menar, det finns ju biomassa från början, det är bara att det kommer ut i en annan form. Men vi eldar av den där egentligen, och på så sätt så har vi inte med några föroreningar ut i vår slutprodukt egentligen. Och det skiljer då det vi kan göra från vad som har gjorts tidigare. Mm. Och vad har ni för, hur är er typiska kund? Ja, det är ju industrikunder framförallt. Höganäs stålindustri är ju ett bra exempel. Där har man egentligen ganska svårt att klara sig utan, om vi säger, gasformiga bränslen och även fasta bränslen, för att dels kunna producera stål. Det är ju kol i stålet och det behöver komma någonstans ifrån. Och det andra är att startar man från malm så måste man få bort syre ur malmen, och det får man med kol helt enkelt, eller vätgas. Och det betyder att för vår del så passar den typen av kunder ganska bra. Ett annat exempel är ju papper- och massaindustrier, där det finns restprodukter som man då kan göra andra energiprodukter av. Mm. Så att det kan väl vara ett par exempel. Vi pratar ju också projekt med rena energibolag som NG Frankrike och så vidare. Mm. Och det här kan ni då göra på ett kostnadseffektivt sätt. Hur ser den kommersiella utrullningen ut? Vart är ni där? Ja, där vi står idag så har vi har ju själva investerat i anläggningen i Höganäs, så att vi bygger, äger och driver anläggningen. Det vi tittar på nu är ju att sälja anläggningar. Och då är det ju egentligen ett leveransprojekt på 1,5 år som vi då
bygger och sen driftsätter och lämnar över en anläggning. Du vill sälja dem, ni vill inte hyra dem. Jag tror så här att det finns fördelar med båda saker. Bygger man upp en affär med anläggningar så blir det ju kolossalt kostsamt. För det är ju många hundra miljoner liksom som krävs, eller miljarder, för att affären ska bli stor. Men den andra änden av det är att då har du, som i all affärsverksamhet, så är det risken. Vem ska stå risken i det och vem får betalt för det? Men vi väljer i alla fall nu att ta steget att sälja anläggningarna. Vi ser att konsekvensen av det är att vi själva kan över tid vara med och gå in i projekt som vi tycker ser extra intressanta ut. Den möjligheten vill vi ha. Och sen efter att kanske då ha levererat ett antal anläggningar, ja, då kanske det är lättare också att licensiera ut. Så då har vi liksom en receptbok. Så här bygger man och driftsätter en sån här anläggning. Mm. Och då är det lätt för någon annan att så att säga bygga affärer vidare. Mm. Och vi har fått en fråga till dig, Rolf. Mm. När påbörjas försök till att stänga milstolpe 3? Alltså när startar man för att köra drift 24/7, 7-dagarssträck? Ja. Vår plan var ju att vi redan skulle ha gjort det, och vi har haft en del utmaningar med att komma dit här. Vi har identifierat vad som har varit bekymret. Vi håller på att testa av ett antal saker vi behöver få att fungera. Men det är inte så långt borta. Vi pratar väl veckor bort innan förhoppningsvis. Men det är svårt att säga om. Det beror på hur tester går också, och vi har ju en situation där det har dragit ut på tiden. Vi hoppas väl trots allt att det inte ska behöva dra ut så väldigt långt till. Har det dragit ut på grund av coronapandemin eller annat? Nej, det kan vi inte säga. Utan i huvudsak så är det... Vi har sett nya fenomen som har krävt lite mer insatser från oss än vad vi hade trott från början. Mm. Så att det är ju bitvis att skala upp en sån här industrianläggning 12 gånger. Det innebär en del nya saker dyker upp. Mm. Tack så mycket. Spännande framtid. Ja, tack själv.